Okay, nästa. Vad ska skrivas i rutan för att uttrycken ska bli jämna kvadrater? Jag ska skriva en gång till här. Så har vi A addera med B. Parentes upphöjt till 2. Samma sak som A upphöjt till 2. Addera med 2AB. Addera med B upphöjt till 2. Så har vi här. Så måste vi ha 2 multiplicera med x. Därför är det vårt A. Multiplicera med 3. För att få 6x där då. Så det här måste vara, i den här måste vara 3 upphöjt till 2, alltså b upphöjt till 2. Så har vi 9 där. Okej? Och här har vi 100, så vi måste ha, den här är ju 10 upphöjt till 2. Så har vi a måste vara x och b måste vara 10. Här är det ju, så 2ab måste vara 2 multiplicerat med x multiplicerar med 10, så har vi, i den här är vi 20x. Och här har vi, den som vi får här ska vara 2. Så har vi 2 multiplicerar med x. Och vi har ju redan 2x, vad skulle stå där? 1. Så vårt b är 1. Så b upphöjt till 2 är lika med 1 också. Så det skulle stå 1 där.